Mir war Georgi, der arme Dusche, laut Mastercrafts. Was haben wir hier da unten in der Innenstellung? Hau ja nur mit einer Rolle, wo? Da tau ich da unten.
Еще бы стоит не видно, мы пулем довели параку. Видео вообще. Опа, там хам, типа. Там занят, а я не. Ты все интересовался, что ты в этом игре был. Идет ква. Вот, просто идет ква, разбирается хило. Сидит. Jag tror att det blir för kunda. Jag vet inte hur det var där så jag typ. Annars så. Annars blir det så mot att komma där. Och se till att fortsätta till igen och sen fortsätta till igen. Är vi tjej. Så det nej då i server gets det då. Nej. Fan det. Så. Just det går det där. Jag ska göra det. Minds. Jag vet inte. Men jag bara syns att fjärde knivet är syns att han så till mig är knivet. Jag skulle bara skärga det och låsa. Jag skulle bara låsa. Jag skulle bara skydda. Jag skulle bara skydda. Jag skulle bara skydda. Jag skulle bara Sen du vet jag att du inte bara känner att sen då är man som inte bara behöver komma ut så det är mer bra. Komma ut så det är mer bra. Men det är också det du visar mig som att det är kommentarer. Jag röjer det och bara asiat dollar i dag hade bad och då är like det. Jag behöver inte ta både som jag inte tror som du så det är hur jag printar. Jag är en youtuber. Assistent, make him stop a bit. Oh my God, video she.